Idag är det tisdagen den 16 april, det är år 2013 och ni är välkomna till Sveriges stiligaste teknikpodcast. Det har vi fått konstaterat här i chatten att vi ser stiliga ut och det tackar vi och bockar och bugar för. Det ger kanske inte så mycket vi som lyssnar på ordepodcasten, men då har ni slashat.tv om ni vill se hur stiliga vi är idag, Jesper. Det är vi faktiskt. Det är den bästa ursäkten för att ge oss en visuell chans helt enkelt. Exakt i mundo. Och det är faktiskt så roligt att jag fått låna en lampa av Jesper så man ser hur jag ser ut på riktigt med. Ja, helt plötsligt ser du bättre ut. Alltså, ja, det har du alltid gjort, men ljusare ut. Så du säger, du är snyggast. Doom and gloom. Loom, doom and gloom. Ja, du har det här lite schyssta datorskärmsskenet runt dig. Det gillar jag. Det är lite sjuka. Ja. Ja, då har man kommit helt rätt. Ska vi se, vi vet det är ju som det vanligt då va, att pollen har ju satt sin lag och det är att vi går rätt in på ämnen, Jesper. Men först och främst vill man ju veta lite, vad finns det för ämnen som kommer att uppdagas under kvällens gång? Ja, jag ska bland annat prata om att flygresor kanske inte är så säkra som man kunde tro. Om man ska lita på en rapport från en säkerhetsforskare. En av mina favorit RSS eller nyhetsaggregatorer är uppköpt av en sajt jag inte är så förtjust i, ska vi prata om. Twitter har någonting med musik på gång, vi vet inte riktigt vad. Och sen så ska vi även kika in på hur det ser ut för SimCity på Mac samt fira en jubilar. Vad har du att prata om? Ska vi se, vi måste ju såklart beröra att Gangnam Style Psy har släppt en ny låt. Google tar hand om ditt liv efter du har dött. FS Data introducerar en väldigt intressant co-location-möjlighet i deras datahallar. Och så ska vi prata bitcoins och lite annat smått och gott. Det finns mycket blandat i min påse idag faktiskt och det är jag stolt över. Härligt, det ser vi fram emot. Mm. Säger du, Jeppe, ska du kanske ta och börja? Jag kan ju redan kliva av manus här och gå på mitt första lilla snabba nyhet som egentligen inte alls nämndes här i försnacket. Nämligen att det kom in här lite på slutet också att vi måste nästan rapportera om det. Ingen har väl missat att Microsoft har presenterat och släppt Windows 8 för inte sådär fasligt många månader sedan. Och de har ju fått, om inte annat, kritik för att den är liksom en kompromiss för tablet och för datorer. Men det är alltså det mest enskilt största som folk har problem med är att startknappen saknas. Nu verkar det däremot som att med Windows Blue eller Windows 8.1, nästa version av den här, eller nästa service pack kan vi kanske till och med kalla den, så kommer startknappen att göra comeback som ett defaultläge. Vilket också betyder att du inte nödvändigtvis, om du inte själv väljer det, hamnar i tile-läget som inte heter Metro UI utan Modern, låt oss kalla det Modern UI eller tablet-läget. Du kommer hamna på skrivbordet och du kommer ha en startknapp. Och då har helt plötsligt en av de största funktionerna i nästa versions Windows blivit en av de mest saknade funktionerna från förra versionens OS. Så att, men det är väl ändå kul att se att de lyssnar på oss och jag förstår inte ens hur Windows-knappen, en av de mest, den har alltid funnits där nere. Den har funnits där nere sedan Windows 95 och den borde man ha utnyttjat till någonting. Den skulle ha fått, jag vet inte, mer funktioner, fler funktioner. Allting skulle ha byggts runt den och istället försvann den och så skrämde man bort en rätt så stor andel användare, tycker jag. Så, men det är kul att de väljer ändå att göra någonting åt det. Japp, jag håller med. Jag förstår kanske designvalet att de ville verkligen gå all in. Det är det här vi kör på. Nu gäller detta liksom. Men man kanske skulle ha en liten grace period där ändå startknappen fanns med nere under ett hörn. Nu skriver också en anonym lyssnare här att det bara är ett rykte och tre punkter. Så det är ju inte skrivet i sten, men vi får väl helt enkelt se hur det blir med det. Är det så att man inte kan vänta så finns ju faktiskt programmet Start 8 som ger dig en startknapp. Sen kan jag tycka att skicka ner musen till hörnet för att få upp någonting. Man har ju haft lite sådana corner-funktionalitet som skärmsläckare. Och i Macen har man haft lite exposition och sånt där. Det är aldrig någonting som har slått igenom en större mängd på bredare front. Jag tyckte det var ett konstigt val att välja att där nere aktiverar du ditt startmeny. Men fick jag sagt i alla fall. Men också någonting jag märker att man använder mycket, mycket mer appar som till exempel Alfred eller Kupfer och sånt där i olika sammanhang. Att man kör typ Control Space istället.
och söker sig till programmet ur öppnade dokumentet snarare kanske än att navigera i en startmeny. Men är det, tror du det är folk generellt eller vi, du, jag och våra lyssnare kind of folk? Jo, men det är ju... Pappa skulle aldrig installera en launcher-app till exempel. Nej, det är förvisso sant. Och sen tror jag också att den här launchen som har kommit nu i OS X, vad heter den? Launchpad, launch... Blablabla. Den där stora ikonerna. Eller launchpad är väl det, va? Tror jag. Alltså jag tror att det där passar nog kanske pappor och mammor segmentet bättre. En sån typ av jättestartmeny. Lite som modern UI faktiskt är. Så att, lite synd om de backpedlar liksom. Har de redan tagit beslutet och försökt att ge upp så snabbt? Jag vet inte, vi får se. Ja, det är väl okej. Okay. Å andra sidan, jag fattar det ju. Försäljningen av Windows 8 har ju inte gått som smör i solsken direkt. Men det tror jag har mer att göra med att det är en mellanversion. Och det har varit ganska ljumma, eller lukewarm recensioner runt omkring den här versionen av Windows. Så att Windows 9 tror jag kommer att sälja betydligt bättre. Som vanligt när det gäller de här serierna. Är Windows 8 nya Windows Vista? Ja, men lite så. Jag menar, det är ett sånt stort paradigmskifte. Så att det blir liksom... Ja, det blir för stort för i alla fall för företag att bara hoppa över en natt. Och då laggar alla efter egentligen. Alltså jag har ju en Windows-maskin som jag kör Windows 7 på. Som jag gamar på. Och jag har ju inte ens tänkt i banorna att köpa Windows 8. Å andra sidan, jag startar Steam när jag går in på den maskinen. Sen är jag klar. Så att det kanske har mycket med det att göra också naturligtvis. Mm. Ja, det får vi se. Fesljumna, säger Huvudmartin. Som någon form av slutkläm på det här ämnet. Tack, Suvel Martin. Vad fint av dig. Mitt första ämne då. Jag ska spara mitt YouTube-ämne där, Jesper. Tills du kanske pratar YouTube senare och pratar om att Google har börjat fixa lite hantering runt döden. Inte döden som sådan naturligtvis. Den är ju svår att kontrollera kanske. I och för sig beror på hur du skulle dö i och för sig, jag tänker efter. Men ja, de menar på helt enkelt. Vad händer med din dators Google när du coola vippar? Det är inte rätt böjning av ordet coola vippen för övrigt. Och då har de lagt till då en finessare funktion i ett Google-konto så du kan skriva eller sätta en inställning då att om du har varit inaktiv i 1, 3, 9 eller 12 månader så kan någonting hända med ditt konto som är en robot som gör det åt dig egentligen. Till exempel så kan du få den att radera hela rasket eller att till exempel att jag ger dig, Jesper, i mina kontakter alla mina lösenord automatiskt. Att du får ta hand om min data när jag dör. Tekniskt sett. Och datan då innefattar blogger, Google+, Drive, Picasa, YouTube och Gmail. Och du kan även också lägga in en automatisk responder på alla mail som kommer till dig. Till exempel, hi, I'm dead. Till exempel. If you're reading this, I'm already dead. Ja, exakt. Hi, hi! Och naturligtvis så är det ju så att innan all data raderas på grund av då inaktivitet så skickas ett varningsmeddelande till din mobil och din sekundära e-mail. Så det är inte så att du har valt att gå på en hiatus i någonstans under 3 månader och så glömmer av, så kommer du hem så hela ditt Google-liv borta. Nej, men det har vi raderat. Det sa du för 2 år sedan att vi skulle göra. Nej men. Men alltså man pratar ju mer och mer. Alltså Google, eller Facebook har ju ett digital kyrkogård egentligen. Om de kan validera att någon verkligen har dött så kan man typ gå dit och alltså, men lägga en liten kommentar vad man nu kan göra. Tända ett ljus eller någonting på nätet. Så att vad tycker du, Jesper? Är detta någonting som du tycker verkar vettigt eller är det bara PR? Alltså det här har vi också pratat om tidigare. Det blir ett problem. Folk går bort både naturligt och onaturligt. Och kvar blir ju för det första en oreda av saker. Och för det andra, familj kanske inte tycker det är så kul att sakerna fortfarande ligger upp och ser aktiva ut. Å andra sidan är det är svårt, ska man liksom dölja alla tecken på att någon har funnits? Kanske inte. Det är svårt att, men det måste finnas alternativ för hur det ska behandlas. Och Google är ändå en stor spelare här. Ja, alltså speciellt om man bara läser de tjänsterna som jag nämnde där, alltså blogger till exempel, Google+, Drive, Picasa, YouTube, Gmail. För många så är ju det deras kompletta online-liv egentligen. Det är mailen, det är YouTube, det är bilderna i Picasa, det är filerna i Drive, det är din sociala nätverk Google+, och det är din blogg i Blogger. Mm. Så det är ju egentligen ett komplett online-liv egentligen som man kan få tillgång till då.
Så att, nej men alltså, man ger mig själv frågeställningen här, så tycker jag att det är bra liksom. Jag tycker det är bra att någon stor spelare faktiskt tänker lite längre än det livet vi lever liksom. Vad händer efteråt och vad kan man göra med datan? Och jag tycker att det är en schysst faktiskt lösning också. Att du kan välja att någon kontakt får tillgång till alltihop eller att de bara raderar allting eller något sånt där. Och att de också har den här säkerhetsspärren då, att du får ett sms eller ett e-mail. Så du måste liksom, alltså du kan inte göra så mycket mer om du är död. Men du får i alla fall en chans att avbryta processen om någonting skulle hända. Kan jag tycka. Grymt. Tråkigt sätt att börja showen. Ja, vi börjar här och så blir det trevligare och trevligare. Jag tror vi kommer sluta på en ganska så upbeat note åtminstone. Hoppas på det. Du, flygplan. Jag fortsätter på den tråkiga spåret här då tidigt i programmet. Mm-hmm. Flygplan är ju inte roligt för alla. Och mobiler blir ju smartare och smartare. Och här någonstans så har säkerhetsforskaren Hugo Tesso släppt en rapport att hörru du, det här kan bli ett problem. För han hävdar att han har i laboratoriemiljö då lyckats få full kontroll över ett flygplans navigationsutrustning med en Android-lur. Det är Forbes som har rapporterat att Hugo då demonstrerat till och med för dem hur man med hjälp av en, i det här fallet en Samsung Galaxy, lyckats ta sig in i flygplanets navigationssystem. Så länge flygplanet är i autopilot så har man full kontroll över hela navigationen. Åtminstone höjd och bredd, inte höjd och bredd i planets, över kartan så att säga, longitud och latitud. Du kan styra planet, du har full kontroll där, inte höjd och djup. Höjd över havet, säger vi. Så att du potentiellt skulle du kunna krocka plan som befinner sig på samma höjd. Eller sänka ett plan ner i marken. För då måste du ha någon form av säkerhetsanordning där, va? Nej, men den kan inte höjd. Han kan bara longitud, latitud. Aha, okej. Okay, inte plums och to the moon. Inte de vinklarna. Okej, okay, jag förstår. Ska vi se. X, Y, Z, Y. Det här med, här skulle man lyssna till skolan. Vi struntar i det, i alla fall. Skit. Han kan också tända och släcka belysningen i cockpit. En mindre riskfylld funktion här. Hur fungerar det? Jo, telefonen skickar radiosignaler. Det är oklart exakt hur det här går till. För han vägrar naturligtvis berätta hur han har gått tillväga. Om det är så att telefonen kan göra det på egen hand. Jag kan för lite om radiosignaler. Men det är möjligt att han har något tillbehör han kopplar på. Men i alla fall, han simulerar en air traffic controller. Eller liknande. Och det är då så här att de här systemen inte är byggda egentligen med särskilt mycket säkerhet. De är inte byggda att ta reda på om signalen faktiskt kommer från stället den säger sig vara. Utan den är helt enkelt mottaglig för signalerna. Problemet här är väl kanske att om man vill in och mixtra med det här så måste du vara tillräckligt nära. Vilket betyder att du måste sitta på planet med mobilen som du har tänkt styra. Det stör ju inte en självmordsattack egentligen. Nej, det är sant. Men kan du inte krascha planet ner och så har du ett annat... Å andra sidan, du skulle kunna kapa ett plan och bege dig till Ibiza utan att säga att det är du som har kapat planet. Du bara sitter från business class 3A och styr planet höger. Nej, där, ner. Piloten nu måste vi tyvärr göra en mellanlandning på Ibiza på grund av tekniska problem. Score! Kanske. Ja, flygbranschen snabbt till försvar säger nej. Så där funkar inte våra system alls. Du har inte gjort det. Du har gjort det i en labbmiljö. Du har ju byggt det där på en vanlig PC. Vi har ju annat på våra plan. Det där går inte alls. Mac. Och ja. Gå dit. Han säger ändå att nej, de får säga vad de vill. Det här fungerar absolut. Och som sagt, han kommer inte att visa dig och mig hur man går tillväga här. Utan han har tänkt att han är ju trots allt en forskare. Och de jobbar ju for greater good. Han ska hjälpa tillverkare att dra nytta av den här rapporten. Så vi kan flyga säkert i framtiden. Sen får man ju aldrig glömma att flygplan som vi flyger med. Många nya, men det är också väldigt många gamla plan. Så att det är inte alltid senaste servicepacket på den där planen kanske. Alltså, det är en intressant mental utmaning detta, eller egentligen teoretisk utmaning att fundera lite på att de måste ju ha tänkt ändå i banan att det finns, det är ett slutet system på något vänster, men den kommunicerar ju på något sätt med omvärlden, med ett radioton eller någonting liksom. Man måste ju ha tänkt i de banorna att det kan ju faktiskt komma alltså en annan signal än en godtrogen signal som styr planet. Det låter jättekonstigt att han skulle kunna på något sätt gå in och ta över styrningen av planet. Det borde ju vara otroligt, så att säga, slänga med engelska ord, med closed circuit, liksom. Det ska inte kunna gå egentligen att göra detta.
kan jag tycka. Ja, fast vi har ju hört om mycket sån dumsnålhet genom tiden. Alltså, när flygplanet uppfanns och då var det inte så, kan den ta emot signaler? Det var inte det de pratade om. De var inne på, kan den ta emot signalen? Det fanns en, ja, just det. Och det var den som skulle dit. Det fanns liksom ingen tanke på att det kanske skulle finnas en annan signal. Eller kanske till och med en arg, elak signal. Jag vet inte. Jag tänker högt. Men i alla fall, det är sjukt fascinerande teknik i alla fall. Och jag kan ju förstå varför det ligger han och allmänhetens intresse att han inte berättar hur han har gjort, naturligtvis. Det vore ju förödande. Det ligger också i vårt intresse att tillverkarna faktiskt lyssnar på honom istället för att bara kategoriskt avfärda det. Men å andra sidan, här måste de ju avfärda det. Och sen när de har avfärdat det så ringer de upp den här killen och säger, hur var det nu? Hur gick det till, sa du? Ja. Nu löser vi det snabbt. Precis. Och som någon lyssnare i chatten skriver, en anonym lyssnare, att det hela låter som storyn till en bra film. Och det kan jag också hålla med om, faktiskt. Det blir lite så. Att man styr plan. Ja, nej, men kanske får möjlighet att återkomma till det ämnet senare i livet. För att det låter ju onekligen intressant, ska vi säga. Ta oss någonstans. Ja, ska vi se här. Jag har ju en liten kort. Det som jag slänger in, och det är någonting som FS-Data gjorde här under veckan som gick. Det är nämligen som så att FS-Data har släppt en ny produkt, eller en tjänst kan man säga. Och detta är inte ett köpt inslag, även om det kommer låta som det. Men de har släppt en ny co-location-tjänst. FS-Data är ju inte ett leverantör egentligen, där man kan ställa sin server hos dem som en co-location. Och de låter alltså ställa en Raspberry Pi i deras moderna serverhall då, i centrala Helsingborg. Och med moderna menar jag att du har saker som strömförsörjning och du har UPS och diesel om strömmen skulle gå och sånt där. Du får även en unik IP-adress till din Raspberry Pi. 1 megabit ut och in får du tillgång till, max 100 gig ut och in i månaden. Och maxstorleken är ju då 10 gånger 3 gånger 7 centimeter som du får röra dig på. Raspberry Pi är ju jätteliten egentligen. Priset då, och det är det som är nästan nyhetsvärdet, är att det kostar 0 kronor att ställa en Raspberry Pi hos dem. Och så sköter de driften helt enkelt av enheten. Jonas som är snabb på chatten här, modern är lika med strömförsörjd. Ja, jag menar att det blir liksom i en professionell serverhall om man säger så. Och jag fattar ju själv att det här är ett PR-trick av sällan skådat slag. Men jag tycker ändå det är, alltså, är man ute efter någon att ställa sig en Raspberry Pi eller få en liten server egentligen som har ett interface mot nätet så du kan komma åt och ha en lättare webbserver på eller kanske en IRC-bot eller någonting sånt där, så är detta en ypperlig möjlighet att få tillgång till en sån lösning. Faktiskt. 100 gig in, 100 gig ut på en 1 megabit lina kan vara värt att nämna om du inte gjorde det. Ja, det sa jag. 1 megabit. Megabit i lina, inte gigabit. Megabit. Ja, men trafik. 100 gigabit per månad in och 100 ut. Mm. Yes, sir. Yes, sir. Ja, så att, inte det är ingenting för dig. Nej, men jag gillar gratis. Jag gillar saker som kostar pengar också, men... Nej, lite roligt är det. Inte för att jag vet vad jag ska göra med den där. Jag vet inte ens hur jag skulle få igång den. Det känns inte riktigt som det är mitt område. Men det kanske också vore ett slashat special. Jesper gör något med en Raspberry Pi del 1. Så får jag liksom bygga olika saker. Jag vet inte. Å andra sidan, du har ju lyckats jailbreaka en iPhone. Så att det är inte mycket värre än det. Att du. Då så. Det är ganska enkelt, en Raspberry Pi. Och det kan jag också nämna det att de sköter ju ingen installation åt dig, utan du får en IP-adress av dem och så får du konfigurera lokalt och sen så skickar du den till dem. Och så sköter de det åt dig då, att stoppa in den i racket. Och man får plats med 30 stycken Raspberry Pis i ett U-rack har de räknat ut då. Trevligt. Ska du skicka in den? Men det kan man nästan ta likadant att göra. Eller, gratis är ju jättebilligt. Och jag menar, man kan ju köra något lite kul på den, till exempel som jag sa, en IRC-bot eller en IRC-server eller vad som helst. Eller jag tror du kan köra också VPN på den. Om du till exempel utomlands och surfar på konstiga internetcafén och känner att här vill jag inte exponera hela mig själv till omvärlden. Eller i alla fall den närmaste världen runt omkring dig, som kanske är Firesheep eller någonting runt omkring dig. Så funkar det ju faktiskt jättebra att köra en VPN på den. En egen liten VPN-tunnel. Men tror du att det är det primära? Jag som inte är, jag vet inte, så nördig som dig. De som nappar på det här, vad vill de ha en sån här till? Ja, det är förmodligen VPN-tjänster och sånt där. Eller att IRC-bottar och sånt där, som jag sa. Det är liksom inte så att du driftar ju inte /.se från den här maskinen liksom. Den har ju bara SD-kort till att börja med, så read-write går ju ganska segt. Mm. Som de skrev, man vill lära sig grunderna på Linux, men då ska man nog snarare kanske låta den ligga hemma
och knackna mot den lokalt så inte du råkar paja den på något sätt. För det blir svårt kanske att remote in och fixa den då. Men som de skriver, en Wikimedia-server, man vill ha det. Kanske lägga upp 100 gig, ganska mycket data. Lägga upp lite filer kanske, man vill sånt där. Men det är ju nördigt. Det är en väldigt liten specifik grupp som blir intresserad av detta. Men det är också det, är det som gör det så bra PR-trick egentligen från FS Data. Och det är just det att de hittar eventuell målgrupp liksom, som kanske kommer köpa mer tjänster av dem för att de fick sälja sin Raspberry Pi gratis där. Mm. Faktiskt. All right. All right. Är du nöjd? Ja, det är inte som helst en kortis. Inte så mycket att diskutera egentligen. Jag har också en som inte, jag vet inte, det kanske inte är så mycket att diskutera. Alltså det är ju så, Googles Reader kommer ju stänga butiken snart och i samband med att den nyheten sprack så tipsade jag ju om allehanda RSS, kanske inte riktiga Reader-ersättare men i alla fall nyhets-RSS-aggregatorer som jag föredrog och en av dem. Och som faktiskt har nästan tagit sig in till att bli startsidan i mina browsers. Puls. Använder den var dag, flera gånger om dagen och fantastiskt på alla sätt och vis. Och så kliver LinkedIn likt ryktet sa det in och köper upp den här sajten för 90, eller sajten, företaget, de äger även en app för 90 miljoner dollar. Vilket motsvarar 3 dollar per användare, alltså har de 30 miljoner användare. Mycket trevligt. LinkedIn, de har ju på senare tid gjort en hel del för att, om ni nu använder LinkedIn så vet ni ungefär vad LinkedIn går ut på. Sajten alla har ett konto på men de besöker en gång vartannat år eller vart tredje år eller när de har när de söker jobb eller när de byter jobb. Den här sajten är ju ganska stor på nätet. Det cirkulerar rätt bra med pengar på den här och de vill helt enkelt göra något mer av det här. Och den här sajten tror sig också kunna bli någon sorts nästa stora professionella nyhetsplattform. Och det är enligt LinkedIns deep nischar. Och då är väl det här någon sorts steg i att skaffa sig en plattform för att kunna publicera nyheter för business och saker. Alltså inte vad du käkar till lunch eller hur dina fötter ser ut på en strand. Och något behöver de naturligtvis göra. Finns det också, Camilla? Absolut. Fötter på stränder. Absolut, absolut. Men i alla fall, LinkedIn. Vi får hoppas att de inte gör en Google med Sparrow nu när jag till slut har hittat en bra läsare för nyheter. Så än en gång för er som har lämnat Google Reader eller på väg att lämna Google Reader eller letar efter ett alternativ så får det bli dagens RSS-läsartips. Puls finns som app och webbapp. Så kika på det. Men här blir man egentligen nyfiken. Alltså, du har skrivit att de trodde att det här ska bli nästa stora professionella nyhetsplattform på något vänster. Ja. Alltså, vad kan LinkedIn få ut av Pulse-köpet? Jag ser inte kopplingen riktigt. Besöken. Jag antar att de vill få folk till sajten. Vilket gör att jag är inte så optimistisk för att den här tjänsten får leva orört särskilt länge. Utan den kommer bakas in i LinkedIn på något sätt. Någonstans i något hörn så kommer du snart bli väldigt varse om någon har skickat ett LinkedIn-meddelande till dig eller inte. Okej, men du tror att de har köpt användarna egentligen? Att de har... Jag ser inte den självklara kopplingen liksom. Om Facebook hade köpt det eller Google eller även Apple i viss mån hade jag kunnat förstå det. Men det finns, jag ser inte alls kopplingen att man vill ha in folks RSS-feeds in på något vänster. Eller det kan vara så att de har en teknik Pulse som de använder som är väldigt unik på något vänster. Att kanske göra rekommendationer på nyheter du redan, som andra har läst i din Pulse-flöde som är intressanta för dig och så ska man göra en rekommendation. Jag vet inte. Jag skulle kunna tänka mig att det är en sajt för ditt professionella jag. Mm. Och du har mycket att säga om ditt professionella yrke. Du kanske retweetar. Ser det som en Twitter- där du liksom, du själv på något sätt hittar länkar du tycker är intressanta och delar med dig. Och de presenteras på ett snyggt sätt så att du har möjlighet att följa bland folk du känner och bland folk du känner som de känner. Inom en viss bransch som är intressant för dig kan få det snyggt presenterat annat än i små boxar i en newsfeed på Facebook. Så kanske det är ett sätt att inte bara få dit användaren utan att hitta rätt färdigbyggda plattform att presentera relevant information. För jag som LinkedIn-användare bidrar inte till den sajtens innehåll på något sätt. Om jag inte byter jobb, då byter jag, ändrar en nuffra, lägger in en ny webbadress
och så är det bra sen. De har ingen content. Det måste hända någonting på sajten, tror jag. Ja, just det. Det var precis det jag skulle säga. Det kanske är ett rent att försöka få content till sajten på något vänster. Att man ska kanske profilera sig själv som en kurator för affärsnyheter på något vänster. Och jag tar fram de bästa sakerna ur PulseReaden på något vänster. Eller min PulseFeed och publicerar på min LinkedIn-sida. För att skapa någon form av, jag vet inte, marknadsföring av sig själv. För det är egentligen det handlar om, att marknadsföra sig själv på LinkedIn. Att de ska ringa från ett företag och säga att du ser ju jätteintressant ut. Det vill vi ha naken. Hopp, säger man då. Det är inte riktigt vad jag tänkte. Och så blir det lite rörigt och kanske någon komedi av det. Jag har ingen aning. Jag öppnar för allt här. Mm. Mm. Vi får se. Men helt enkelt. Ja, och som du skriver där mot slutet. Låt oss hoppas att de inte pajar den. Det tror jag inte. Alltså det är konstiga användare att köpa om det bara är för användarna liksom. Att försöka tvinga in dem i LinkedIn. Ja, det låter bara konstigt. Det måste vara någonting med tekniken. Ja, det måste vara tekniken, ja. Och content framförallt. Men om det ska vara värt pengarna så vill man ju samtidigt... Alltså, det kan ju inte kosta 90 miljoner dollar att bygga en RSS-läsare för webben. Nej, det kan... Om det inte är patent som ligger och skräpar i bakgrunden kanske. Kan det vara i och för sig. Det har ju varit så innan. Ja, nej, vi släpper det och går vidare till veckans forumtråd. Den här veckan. Som vanligt så har våran forumgeneral Magnus Jonasson satt tänderna i forumskörden, eller topic-skörden ska jag säga. Veckans forumtråd, topic. Ja, det blir forumtråd är bättre att säga, va? För topic är amerikanska. Ja, det är väl just det vedertagna amerikanska ordet för forumtråd. Eller är det väl svenska vedertagna? Nej, jag vet inte. Jag vet inte, vi säger forumtråd för det brukar vi kalla det. Skrivit. Ja, precis. Och veckans forumtråd då, som Magnus har plockat fram och vill belysa lite extra, är någonting som jag är väldigt entusiastisk över. Och det är, citationstecken då, vad tråden heter. Mitt första Arduino-projekt, Ambilight till XBMC. Det är den alldeles underbara frippan här som har fixat ett hemmabioprojekt, ska vi säga. Där han har köpt en väldigt, väldigt billig och lågströmsenhet, väldigt likt en Raspberry Pi, men Arduino är lite, lite annorlunda. Jag tror det är väl det närmaste samma sak, tror jag. Vet du det om någon skillnad på dem egentligen, eller? Nej, jag tror att det är nog bara två olika märken. Ja, men märken. Jag har sett dem på bild. Som en Saab och en Volvo. Båda är en bil som tar dig från A till B. Oj, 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 Tommy. Öppna bil. Inte den. Öppna inte den. Nej. Någon dag ska jag vara med i någon bilpodcast. I princip. Ja, i princip. Väldigt men förenklat då, Jesper. Men typ så. Ja. Hur som haver, han har alltså byggt då att XBMC, det finns ett plugin till XBMC som heter, kanske till och med heter Ambilight eller något motsvarande, där XBMC är ett mediacenter som... Bob någonting, va? Ja, just det. Bob Light. I alla fall, XBMC visar en film till exempel. I en film så har du olika färger framför dig. Kanske lite grönt och lite blått. Och vad det här programmet då gör, den skickar en signal till hans Arduino-låda. Som i sin tur skickar en färgsignal till lampor som sitter runt tvn. Så är det väldigt grön scen så blir det ett grönt sken bakom tvn. Det finns någon tv-tillverkare som har patent på det här, tror jag. Som är, typ, är det Philips eller Sony eller någonting som har Ambilight? Philips Ambilight. Ja, och då är det ju inbyggt det där. Men i hans fall då så gör han det helt själv. Med tanke på ja, alltså den billiga hårdvaran och den framförallt supernördiga och roliga tekniken som används. Philips, säger Jonasson, äger rätten till Ambilight. Så du kan alltså göra det själv med förhållandevis enkla medel. Jag försöker fortfarande klappa frippan så han ska sätta upp ett kit till mig som jag behöver bara installera. För jag känner att så fort vi pratar lödkolvar så faller jag långt utanför kanske inte intresseområdet men kunskapsområdet i alla fall för att få detta att funka. Och som Jonasson skriver här mot slutet, ett projekt som är helt klart värt att uppmärksamma och som gjorde att det började klia i fingrarna på egentligen hela slashat redaktionen. Så att det finns då under dator och hårdvara och den heter mitt första Arduino-projekt Ambilight till XBMC. Och jag kan säga så här, Frippan, det finns pengar i att sälja sådana här kits. Kan jag meddela bara rakt av för din del. Synd att det inte funkar med Plex. Det hade jag ju plockat med en gång. Ja, problemet är väl att Bob Light, alltså den som skickade... På något sätt så är det någon binär som läser av skärmen och kollar vilka pixlar på något sätt som är igång och skickar bara hexkoder egentligen. Måste det vara på något vänster? Ja, fråga mig inte hur... Jag är bara imponerad för Frippan har varit duktig med att visa videoklipp i det här forumtråden. Jag har följt det med
med intresse. Det ser riktigt bra ut. Till slut får han det blir riktigt, riktigt nice. Frippan är ju i chatten här. Hur mycket pengar har du lagt ungefär på hela lösningen, om man säger så? Och när du kör den på en Mac Mini, du behöver inte räkna in vad Mac Mini kostar liksom. Den faller ju lite utanför projektet som sådant. Men för ljusen kommer ju från Ikea. Inte jag, ja, en 500-lapp skriver han. Och det är väl inklusive Arduino då, misstänker jag. Så att, plus då att 500 bara den? Nej, inte enligt Frippan då. Ja. Där. I alla fall, topicen. På forum.slashat.se. Där finns allt ni behöver veta om det här projektet. Och framförallt, har ni egna små roliga, både Arduino-projekt eller Raspberry Pi-projekt. Till exempel, min Raspberry Pi agerar ju inte kabel-tv utan tv-mottagare där i huset och skickar en tv-signal in via ett tv-kort in i min Raspberry Pi och dekoras om till HTTP-stream egentligen och skickas ut alla mina XBMC-enheter i huset så jag kan sitta med nya versioner av XBMC och köra PVR då egentligen. Också ett nördigt projekt som jag någon dag inte kommer att ha tid att skriva alla grejer jag har gjort runt omkring det där. Men har ni ett projekt ni är igång med, eller framförallt har frågor till Frippan, eller på något sätt vill kommentera detta som han pysslar med, eller har förslag eller funderingar, så är det då under datorer och hårdvara som ni hittar topiken. Mitt första Arduino-projekt, Ambilight till XBMC. Och jag gillar att han skriver att det är hans första projekt. Det kan komma mera från den här mannen, tror jag, Jesper. Han säger att han sitter och lödar en accelerometer. Nej, det var någon annan, förlåt. Ja, det är händigt folk som lyssnar på Slashat. Jag känner mig... Jag som ändå lever med en trasig TP-sladd som vi diskuterade i försnacket här. Jag har liksom ingen tumme mitt i handen. Vilket är lite konstigt med tanke på att jag har en historia av att bygga datorer. Alltså, jag vet, hade jag kunnat leva om delar av mitt liv så skulle jag nog vilja lära mig mer om typ elektronik. Alltså hur lärt mer, legat mindre. kanske nej, alltså inte så, men liksom på något så mest, långt är du inte vill att gå någonstans. Nej, för guds skull, man måste ha ett samliv. Nej, men jag menar på liksom att alltså, man får ju någonstans välja. Det handlar inte bara om fritid, utan kanske till och med gått typ el-linjen i gymnasiet eller någonting liksom. Att man har gett sig in på det, men då har jag i och för sig inte fått det och det. Jag vet inte, nästa liv, Jesper, då jäklar. Då händer det. Då bättrar vi alla saker som blir fel i detta. Ja, de få saker. Det blir väl jag igen här egentligen då, va? Och jag har ett jätteämne. Ska vi inte släppa in dig och lite YouTube-snack där, så kan vi ta två ämnen samtidigt här i princip. Ja, jag har ju en liten kortis där egentligen. Och det är ju faktiskt, vad vore egentligen vi utan YouTube? För YouTube är ju är bra på många sätt och vis. Ni vet ju att vi gillar siffror och vi gillar även att fira saker. Det var ju inte så länge sedan vi firade att mobilen fyllde 40 år här. Och vi hade nog helt och hållet missat att videobandspelaren fyller 57. Oj, vad ojämnt. Ojämnt, precis. Vi brukar ju inte riktigt damma av saker när de fyller ojämnt. Om det inte händer i samband med någonting. Och YouTube valde ju naturligtvis att fira det här runda, jämna, fina 57 med att lägga till ett litet VHS-läge på utvalda videoklipp. Som låter dig återuppleva, i alla fall för dig och mig som är 80-talister, det härligt gamla, du vet, tracking-knappen som man har vridit på tills det blöder. Eller när den käkar, tuggar lite på bandet, nafsar lite på kanten så där. Ibland fick man trycka in fingret i videobandspelaren och lyfta lite på bandet, för att då fick man bra bild. I alla fall, Daft Punk har lyckats på något sätt, jag vet inte om YouTube har gjort det här på eget behov. Men de flesta YouTube-klippen på Daft Punk-låtar har den här lilla ikonen ni ska kika efter. Som finns nere till höger. Där, ni vet, där man väljer kvalitet. Så kan ni slå på ett litet VHS-läge. Och pausar ni videon så kommer ni behöva tracking-knappen. Det ser i alla fall väldigt roligt ut. Och här har vi också en fet in på att tipsa om teasern på Daft Punks nya singel Get Lucky. Som... bör dyka upp, den singeln ska nog komma inte så långt bort. Albumet kommer väl i alla fall om en månad om inte ute. 21 maj. 21 maj och en singel ska komma inom kort och det är så jävla catchy. Ja, det är sjukt. Alltså det är verkligen, det är porr för öronen verkligen. Jag har gått mentalnynnat på den sen igår. Alltså, jag exakt. Gillar egentligen inte musikgenren. Inte jag riktigt, heller. På något sätt, men harmonierna sitter så bra tillsammans och det är så catchy och det är så perfekt och videon och allting. Det är liksom någon form av symfoni eller en harmoni av komponenter som bara harmonerar perfekt i mina öron.
Sen är jag lite, alltså jag gillar Daft Punks senare grejer och kanske lite mer åt deras Tron-soundtrack-grejer liksom. Men deras nya album ska tydligen vara akustiskt då, eller? Eller inte akustiskt, det är ju digitalt naturligtvis. Ja, det är bara riktiga instrument som spelas, inga samplers och syntar. Mm. Jo, en av rösterna, de sjunger ju med sina synthesizers. Ja, de kör vocoders på rösterna. De försöker få robot att låta så mänskligt som möjligt istället för att i dessa autotunade tider få människor att låta så robotiska som möjligt, så har de vänt på det. Men i övrigt är det riktiga instrument som gäller. Hmm, spännande. Du kanske kan bjuka på en liten länk i chatten där nu för oss som lyssnar på oss live så de får sitta och bobba lite med huvudet till den här låten. Då finns ju risken att de missar delar utav ditt nästa ämne som ska följa kort. Helt okej. Okay. Om vi jämför Gangnam Style med Get Lucky så får ni gärna lyssna på Get Lucky istället. Nu fick de fel länkar också. Jag ber om ursäkt redan i förhand så ska jag kunna slänga. Ja, förlåt. Pratar du så fixar jag länk. Och så, det är väl featuring Pharrell heter han va? Pharrell Williams från just det. Nerd. Ja, grym sångare. Allting, och så någon gitarrist som tydligen är någon legend bland gitarrister. Eller, ja, jag är entusiastisk inför det här skivsläppet faktiskt. Ska vi se, och mitt relaterade ämne då till YouTube, där helt enkelt då att Psy, som gjorde Gangnam Style då, har släppt sin nya singel på YouTube kan man väl säga då. Gangnam Style, om vi bara snabbt recapar det där, är ju att den har spelats 1,5 miljarder gånger på YouTube och är med ganska god marginal då den mest spelade videon får man väl säga, fast in musikvideon i alla fall på YouTube. Enligt The Independent så har Psy tjänat närmare 100 miljoner kronor på den här låten och han introducerade också en ganska originell dans som även Jesper har dansat, finns tillgängligt på YouTube för den som kan googla, som en duktig pojke eller flicka, har fått då en enorm uppmärksamhet. Lite av en perfect storm egentligen av sound och karaktär och kanske jag vet inte, och dansen. Det finns ju de som forskar i viralism, om det är ett ord. Alltså vad gör en sak viralt? För jag lovar att Sony eller Universal eller några andra skivbolag skulle betala hur mycket pengar som helst om man kunde ge dem en formel eller en formula på hur man gör en låt viral. Den spelas 1,5 miljarder gånger på YouTube. Hur som haver, han har i alla fall släppt sin nya låt som heter Gentleman. Gentleman. Ja, försiktig man, typ. Eller vad är svenska gentleman? En gentleman kanske. Ja, det kan man säga, ja. Det är ibland. Saker och ting här. Han släppte låten i samband med en konsert i Seoul där han spelade inför 50 000 pers. Låten är ju som låter i det närmaste som Gangnam Style med liksom lite elektro, lite försiktigt åt dubstep-hållet, lite trioltempo här och var för att dra igång dansgolvet. Ganska standard egentligen och lite rapp då naturligtvis. Det som skiljer den här låten är att det är ganska mycket engelska fraser med den här nya låten, vilket inte är helt otippat kan man väl säga. Och naturligtvis då så har den en egen dans, den här nya låten Gentleman. I förmiddags, alltså tisdagen den 16 april 2013 så hade den spelats 89 143 242 gånger på YouTube och då släpptes alltså låten för 3 dagar sedan. Så närmare 100 miljoner spelningar på 3 dagar för den här låten. Har du hört låten Jesper? Ja, jag kan också uppdatera att den är på 98 miljoner 600 000 just nu. Det är också ganska bra. Ja, det är okej. Okay. Han har ju en marknadsföringskanal i alla fall, den här grabben, kan man säga, genom YouTube. Absolut, och det fanns ju ingen chans att han hade kunnat få göra en Gangnam Style till. Även om han har gjort exakt en Gangnam Style till, fast det är inte en Gangnam Style. Det låter tvärtom ganska illa, tycker jag. Har inte alls charmen av första. Vi ska sitta och recensera One Hit Wonder memes från Sydkorea. Tror du den kan slå Gangnam Style i antalet spelningar? Aldrig, inte en chans. De här 100 miljonerna är ren nyfikenhetsträffar. Så du skulle, ja, jag kan väl kanske hålla, säg så här. Jag tror det kommer avta snabbt här. Varför jag tittade på Gangnam Style några gånger av de här 1,5 miljarder visningarna, det var nog att det var ganska rolig video också. Han hade ett kul formspråk och lite roliga danser och det var mycket detaljer att titta på liksom. Jo, problemet nu är att dansen är inte lika bra, låten är inte lika bra, videon är inte lika bra.
Det var det jag ville komma till. Att det är liksom, han har blåst de korten liksom. De S-erna hade rockar, men nu är det bara samma hand igen. Och nu vet vi vad han har för hand. Man pratar fortsatt med pokertermer liksom. Mm. Och det blir inte så bra. Nej, men det får se. Hade han haft konstnärlig integritet så hade han kunnat släppa en ballad på sydkoreanska. Men det är klart man ska mjölka det här läget. Han gör helt rätt tycker jag ändå. Det är klart. Det är klart han gör. Han ska bara ha ett Psy med sin nya låt Gentleman. Finns på YouTube såklart, eller det närmaste Google inputfält kan du hitta den låten kan jag säga. Då blir det jag igen då Jesper, va? Eller det blir ju du. Eller blir jag? Blir jag fast du. Fast... Jag har två ämnen kvar, varav ett är rätt stort. Jag har två ämnen, varav båda är små. Ska jag ta mitt stora och så kör vi du, jag, du mot slutet. Okej. Okej, let's do it. Då ska vi se här. Bitcoin är någonting som jag och Jesper faktiskt inte har någon aning om vad det är. Har du tjuvläst någonting, Jesper? Jag vet exakt vad bitcoin är. Men vet du hur man... Okej, vad tråkigt. Jag blev så förvånad, för jag trodde bitcoin var en valuta på nätet. Att man hade skapat ett fiktivt värde för någonting och så bytte man dem på något vänster. Men det är ju inte alls det som bitcoin är, egentligen. Det är ju målet. Jag kanske ska prata sen. Ja, men vi gör det. Jag läser som jag har skrivit ungefär. Alltså, bitcoin började med att signaturen eller personen eller personat Satoshi Nakamoto skrev en artikel med titeln Bitcoin, a peer-to-peer electronic cash system. Man vet egentligen ingenting om den här personen Satoshi. Vem han är eller hon är eller den är eller det är en organisation eller någonting. Och sedan 2010 har ingen hört av den här personen som har skapat hela bitcoin egentligen. Men bitcoin lever ju vidare ändå. Man kan likställa bitcoins vid en matematisk utmaning kan man säga att bitcoin är från början. Du kan idag framställa egna bitcoins som är värda pengar. Och du gör det när min dotter uppe på mig här. Och det gör ni genom att ladda ner ett program som kan man säga genomför extremt komplicerade matematiska utmaningar. Och det är en skala som går uppåt. Så ju mer bitcoin som coins som framställs i världen, man minar kan man säga bitcoins, ju längre tid tar det att generera fram flera bitcoins. Det blir som en, alltså rent matematiskt så är det en orgasm liksom i matematikers huvud hur det här är genomtänkt. Och det finns också en teoret, eller det finns en praktisk övre gräns. Det kan bara framställas 22 miljoner bitcoins. Det kan inte skapas mer liksom, för att det finns en gräns där. Jag fattar inte detta riktigt matematiskt, men det finns en gräns där i alla fall. Och alla bitcoins då registreras på något vänster, och att du kan liksom inte kopiera ett bitcoins, för det finns även en matematisk uträkning där också, att det går liksom inte att kopiera. 21 miljoner säger Frippan i chatten här, och även en dummen skriver 21 miljoner, så säg 21 miljoner. Han heter en dummen i forumet, det var inte du som var elak så att säga. Nej, det kan vara värt att få med det. Och just det och det kallas då i bitcoin-världen för gruvdrift eller mining som jag sa då. Och tanken är då att ju fler som framställs, som jag nämnde innan, nu upprepar jag egentligen mig, ju längre tid kommer det att ta. Och det är ju som att ha ett inflationsskydd inbyggt i valutan i sig liksom. Det finns inte mer än vad som finns. Det kommer inte kunna, som amerikansk dollarkurs så trycker liksom amerikanska regeringen upp $1 triljon med sina sedelpressar. Och som har skapat inflation i valutan liksom. Tror jag använder ett uttryck här. Ja, men det är det. Här går inte det. Du kan inte mina fram mer bitcoins än vad du kan. Och det här låter ju kul, och man kan tänka att ja, men det är gött, för en bitcoin är väl värd kanske 10 kronor. Nej, de är värda $260 styck. De här bitcoinsen. Ett kul exempel är en podcast på Twitter-nätverket som heter Security Now med Steve Gibson, som är en duktig matematiker, som under liveshowen, detta var säkert 5 år sedan, minade fram 50 bitcoins under pågående show. Dåtiden var de värda kanske någon dollar eller någonting. Men jag menar, han satt ju på, det är ju inte en förmögenhet, men ändå ganska mycket pengar liksom för att inte göra någonting. Nyheten här då, förutom att jag har upptäckt bitcoin och blivit fascinerad, det är att den här har kraschat det närmaste.
ska jag väl säga. Det var nämligen i onsdags förra veckan så var en bitcoin värd $260. Men sen har det kraschat ner till $58 som den låg i under eftermiddagen tisdag då. Fortfarande den 16 april 2013. Och det har, alltså det är ju väldigt likt en aktiemarknad. Att det har ju skapat stress inom segmentet och det gör att folk säljer av snabbt. För att de inte vill förlora mer pengar. För att du kan ju köpa andras bitcoins idag spekulativt. Att här, du får min bitcoin för $50. Den är värd $58 just nu. Du losar $8 men får ut dina $50. För du kanske köpte den för $1 bitcoinen. Och som Frippan säger, mycket Frippan idag. För döpa showen till Frippan eller något. Frippan säger att den är uppe i $70 igen. Så att hade du köpt bitcoins för riktiga pengar med ett PayPal-konto så hade du idag tjänat vad blir det, $12. Liksom, drygt 100 spänn. Bara under dagen. Så det är ju som en aktiehandel. Också som en dummen igen då, i chatten skriver. Så det spännande med bitcoin är att det inte finns något som backar den liksom. Det finns ingen guld, det finns inga guldtacker eller diamanter. Det finns ingenting. Utan det är bara efterfrågan som styr. Och hur mycket folk är villiga då att investera i framtiden. För jag menar, köpte du 1000 bitcoins för $1000 för 5, 6, 7 år sedan så hade du i onsdags $260,000 och fick han. Liksom. Så det är bitcoins och jag har skrivit discuss. Finns egentligen hur mycket som helst att prata om rörande detta. Och som Fjordion säger, det finns egentligen ingenting som backar upp dollarn heller. Det har du också helt rätt i. Det var ju guldhandel förr i tiden då som hade ett värde. Och det finns en hyfsad efterfrågan. Det finns ju folk som sätter upp stora kluster med datorer och GPUer framförallt. en anonymis skriver att min kvot av liksom är idag fylld och det kan jag faktiskt hålla med om. Jag brukar säga precis ofta, men här blev det mycket ord liksom faktiskt. Jag förstår inte helt vad detta är, men naturligtvis så fascinerar det mig som nörd. Var det här vad du trodde att bitcoin var, Jesper? Tror du bara var en PayPal på något vänster? Nej, absolut inte. Jag har läst det. Alltså nu har jag fått betydligt mer detaljen. Jag har förstått att det går det här mining, bitcoin mining har jag läst det vid flertalet tillfällen. Men jag har liksom aldrig grävt mig på djupet här att det är free for all mining som gäller. Så fort jag har mining så tänker jag Starcraft och så håller jag mig bara borta. Sen läste jag på lite om det där. Alltså för att ens komma igång så behöver du din bitcoin wallet. Vilket inte är särskilt... Alltså det är rätt komplicerat allt det här. Och det är ja, alltså, att handla med, speciellt i Sverige. Det finns ju ingen, du kan ju inte handla med det i Sverige utan att betala så här mellan 10-30% bara i avgift för att få köpa en. Så det finns ju en hype här som man ska kanske se upp för också. Det är det ju absolut. Men också att alltså, det är en spekulativ valuta egentligen. Det är som en aktie. Jag tror inte du ska tänka... Alltså jag tror inte ens idén med bitcoins var att man skulle gå till 7-Eleven och köpa en cola för en bitcoin. Sen så finns det här ett intressant story med en kille som sålde sitt hus för bitcoins och någon som köpte en pizza. Och det var någon som räknade om det. Han kanske hade gett 10 bitcoins för 10 år sedan eller 5 år sedan för en pizza. Som är idag var värd då i onsdags $2,600 för den pizzan. Så att det handlar ju mer om att investera pengar i ett fiktivt värde på något vänster. Ja, vi får se vad som... Men den här mining-biten... Den med fetast datorer blir rikast. Någonstans där, ja. Men också man får ju, alltså datorer kostar ju att köpa på något vänster. Du kan ju inte bara ta datorkraft ur tomma intet. Absolut inte, men du kan ju vara professor på då är det ju de privilegierades människornas valuta. Det är väl i och för sig all valuta, så att på så sätt tillför inte bitcoin något nytt. Nej, men samma också att du får tänka på det att det är uträknat så att det blir teoretiskt jäkligt svårt att mina fram mer coins ju längre tiden går. Men man räknar väl kanske också med att datakraften kommer att öka. Och jag tror jag läste någonstans att, och för chatten gärna hjälper mig, var det 2014, sent 2014, tror man att alla 21 miljoner bitcoins kommer vara framminade på något sätt. Och det kommer ju vara intressant att se vad kursen står i då. Slutet på 2014. Så det här kan ju vara, alltså har man några, 2017 säger en dummen i en i chatten här. Aha, okej, jag måste ha hört fel. 2017. Och jag menar, det är onekligen så att har du några tusen dollar som bränner sönder i fickan så kan du investera dem i bitcoins.
lika väl som du kan investera i ett företag, för att det finns ju lika stor återbetalningsmöjlighet egentligen i båda varianterna. Eller så kraschar det som du gjorde tidigare nu i veckan. Sätta en massa Raspberry Pis på FS-data och låta dem mina. Som Hyvel Martin skriver i chatten. Ja, men, ska vi se här. Ska vi tassa vidare i ämnena? Det var ett stort ämne som jag sa. Jag blir bara fascinerad och kommer att spendera hela natten och läsa detta. Tror jag. Och läsa om detta. Och det slutar med att jag kommer att ha minat fram någon krona om något år eller något. Så kommer vara värda $1 eller något. Då ska jag prata om något annat så länge. En jäkligt luddig nyhet som egentligen inte är en nyhet, för det finns inte så mycket att säga än, men jag måste ändå nämna det, för vi älskar att prata om Twitter i tid och otid. Förr i tiden så pratade vi om när dyker Twitters affärsmodell upp. Det har vi nästan gett upp. Nu kanske vi är någonting på spåren här, för nu har rykten börjat cirkulera ganska så kraftigt om att Twitter har någon sorts musiktjänst på G. Och rykten har funnits ett litet tag, men det verkligen exploderade i början av förra veckan. Och då sa ryktet att på fredag släpper Twitter någonting som heter typ hashtag music, om man får använda den formuleringen. Och det gjorde de väl typ kanske, vi vet inte, möjligen. Det, hade vi varit kändisar så kanske vi hade vetat om, för att den här tjänsten finns på riktigt. Men än så länge så verkar det bara som den lite mer medialt kända kretsen har fått tillgång till den här tjänsten. Vi som är vanliga krete och plete, vi kommer inte få tillgång till den här förrän ryktet säger först en vecka senare, men det behöver inte alls betyda att det är sant, utan ett senare tillfälle. Det finns en domän, music.twitter.com, och folk har ju naturligtvis varit ner och grävt i koden på sajten, och har vänt upp och ner på CSS:en. Folk har hittat lite referenser från de här filmerna. Är det så man hittar saker man vänder upp och ner på CSS:en? Vänder alltså, upp och ner på CSS:en, spelar den baklänges, så får man ett budskap. Budskapet i det här fallet är Spotify, RDO, iTunes, Soundcloud, Vivo och YouTube på något sätt är inblandade. Och folks slutsatser så här långt. För kändisar som har tillgång till tjänsten har ännu inte berättat faktiskt vad det är för någonting. Och de ryktena som just nu cirkulerar är att det handlar om någon sorts rekommendationssajt runt musik som ändå ska knyta ihop tjänsterna. Inte så mycket att det är ett samarbete där alla de här jobbar ihop, men att Twitter på något sätt kan koppla ihop det på ett sätt så att man kan lyssna på det enkelt och få rekommendationer via, jag vet inte, vänner eller någonting. Men jag sa luddigt, vi får helt enkelt se när den här tjänsten dyker upp. Bara like it på något vänster. Folk tenderar att vilja hashtagga listening to eller playing now. Now playing musik. Är ju en sån klassiker. Och jag menar, alltså, med tanke på den stora mängden lyssnare som finns, eller som använder av Twitter, så är det en ganska bra data att läsa ifrån egentligen, få fram ganska intressant statistik om låtar och sådär. Så det kommer ju, jag tror ju att det kommer vara en rekommendationssajt, precis som du har skrivit, att music och så what's the world listening to right now, eller någonting. Och så kan artister köpa plats i listorna, eller på något vänster, att sponsored links. Det är ju en inkomstmodell kan jag tänka mig för Twitter naturligtvis. Och kanske avtal med Spotify, RDO, iTunes, Soundcloud att köp den här på Spotify eller köp den här på iTunes. Och sånt, köp den här på Spotify. Ja, Spotify säljer fortfarande musik, om inte jag minns fel. Och även YouTube har ju pratat om att kanske ha någon form av prenumerationstjänst och sånt där. Så att det är, men att samla folk på ett ställe. Att om jag sitter och tänker så här, undrar vilken låt som är het just nu i världen, så ska jag kunna gå till music.twitter.com och där står det att Shakira, jag sa Shakira, jag har ingen aning om, men Shakira, hon är het, Camilla, eller något, med den här låten, jag har ingen aning. Men jag tror att ditt antagande är helt korrekt, Jesper. Vi får se. Sen konstigt det där med kändisar, att de ska få tillgång först, jag menar om kändisen är synonymt med artisterna här så kan, eller kända artister, att man kan typ lägga upp sin bio på något sätt, att Airbase bion på music.twitter.com, man vill få in några stora band från början, till Coldplay, Metallica och det tänket, då kan jag förstå varför man vill ha musikkändisar med där. Nej, jag vet inte. Vi får se helt enkelt med music.spotify.com. Det är ett konstigt medieklimat nu, för det räcker med att man har med kändisar så spelar inte så stor roll vad det gäller. Det spelar ingen roll om det är en ny app. Vi har kändisar på tv som hoppar simhopp. Vi har kändisar som dansar fast de inte kan. Vi har kändisar som spelar hockey. Vi har kändisar som dirigerar. Dirigentyrket har liksom aldrig varit primetime
yrket eller liksom det har inte varit där uppe bland astronaut, polis och brandman, utan nej, men det ska kändes göra, för de kände sig göra det. Sen att det är liksom Malin vad heter hon, Åkermans syster, någon idolkille som åkte ut i första omgången, spelar ingen roll. Det är en sorts kändis och det räcker. Ja, det är fascinerande. Jag kunde inte hålla mig från en kändis rant. Ja, det får man. Och som Marcus skriver i chatten, vad gör alla superokända människor hela dagarna? De lyssnar på Slashat. Det är väl en boktitel, va? Kanske. Kan du googla på så ska Fredrik jag ta Lindström. En kortis. Aha, okej. Okay. Vad gör alla referens? Superokända människor hela dagarna? Ja. Apropå musik. Mm. I film så finns det mycket musik. Ska vi gå tillbaka till det här cheesiga segways som vi hade under en period? Kan vi kanske göra. Ja, vi får se. I alla fall, Netflix dumpar Microsoft för HTML5, eller snarare Netflix dumpar Microsoft-produkten Silverlight. Idag så är det ju så att Netflix drivs av Microsofts instickprogram eller plugin Silverlight, som egentligen skapades som en konkurrent till Adobe Flash. Och Adobe Flash är väl på väg av kartan, och så även är Silverlight. Indirekt, Microsoft meddelade i alla fall i förra veckan att de kommer lägga ner utvecklingen av webbläsarversionen av Silverlight år 2021. Så att det gäller att vara ute i god tid, så partners har gott om tid att ändra på sig. Men, och Netflix har ju använt Silverlight för att strömma video sedan 2008. Men de har valt nu då att hoppa över till HTML5, som de anser vara ett bättre format för nätet. Innan övergången kan genomföras krävs det dock att standarden för hur video hanteras i HTML5 anpassas till något som Netflix kallar för HTML5 Premium Video Extensions, på något vänster. Netflix uppger att de samarbetar med VC3, som är ett standardiseringsorgan då för nätet, för att skapa den här standarden som ska fungera med alla webbläsare utan instickprogram. Och Netflix uppger också att när övergången kommer ske vet de inte, och det låter ju inte som att det här kommer komma i år, eller kanske inte ens nästa år. Jag tror det är nästa år som man anser att HTML5 ska vara klart, om det är slutet på nästa år till och med. Så att jag sitter inte och bit naglarna, Jesper, att gå över till HTML5 för Netflix. Men det lovar ju gott i alla fall att man tänker för framtiden för videostreaming online, eller i brynaren ska man säga. Jag har aldrig haft någonting ont emot Silverlight, men det kanske för att jag aldrig haft tillräckligt många tillfällen att bli besviken av dess funktion eller prestanda. Ja, det är samma sak här. Alltså, Silverlight är väl någonting som är ganska ovanligt, tror jag, på våran sida av hemisfären. I USA så var det väldigt stora gnäll, för att det var ju någon tv-kanal som fick rättigheterna till sommar-OS för något år sedan, eller vad det var. Mm. Och den sajten streamade uteslutande i Silverlight. Jag kan tänka mig att Microsoft pumpar in ganska mycket miljoner dollar i de licenspengarna då. Och då var det mycket snack på nätet, och framförallt i amerikanska podcasts som rör om teknik. Just ju att det var ju ramaskri att man måste installera Silverlight för att kolla live på OS på CBS eller vad det var. Men jag vet inte. Jag har aldrig heller använt det. Jag tror inte att jag har sett någon Silverlight med grej någon gång faktiskt. Faktiskt. Ja, men då så. Mm. Mm. Då ska vi se här. Då var hade du någon liten slutkläm där, va? För jag är ganska nöjd så. Ja, en liten har jag. Och det är ju faktiskt det att du vet ju hur det är. Saker kommer till PC mycket tidigare än Mac. Självklart. Lite som de kommer till Android. Fungerar inte riktigt. Sen till Mac eller till iPhone så funkar det. Alltså vänta nu här. Det försökte du vara rolig. Men det är väl så att fortfarande att primetime-plattformen för en ny app, det är fortfarande iPhonen. Absolut. iPhone först. Ja, just det. Jag ska vara riktigt ärlig. Så kommer den dit är bra, sen kommer den till Android ett år senare, fungerar och inte. Och sen så styr de upp den, och när den väl har nått iOS-nivå så får iOS en helt ny version som är ännu fräsigare. Det gäller inte bara Facebook-appen till exempel, men även Googles egna appar som Maps, som blev helt plötsligt bättre på iOS när den väl släpptes. Ja, det är intressant. Det var inte alls därför, men det är så lätt att halka in på det spåret. Det är som det där bananskalet ner iOS, en Android Road. Allt ligger utlagt för att halkas på. Nej, vad jag pratar om är hela det här SimCity-livet runt att man var väl tvungen att vara uppkopplad hela tiden. Folk blev utkastade kors, tvärs, och Polygon som recenserade spelet gjorde det liksom i etapper. Den hade jättehögt betyg. Servrar kraschade. Den fick lägre och lägre betyg tills den fick jättelågt betyg. Nu ska tydligen, eller ja, jag kan inte lova att det är löst. Men å andra sidan, kritiken har ju avtagit, så att
någon sorts ordning måste de ha fått på det här spelet. Och när de väl har fått ordning på PC-spelet, då är det ju dags att introducera premiumplattformen. För att den 11 juni är det dags, då kommer SimCity. Egentligen vårat, om vi kvantifierar vårat tycke från GameX i höstas, det spelet vi var, såg mest fram emot. Och då är det alltså SimCity som nu kommer till Mac 11 juni och det ser vi fram emot. Några av nyheterna, det är inte en rak port från PC-versionen till Mac, utan det är helt native-variant gjord på OpenGL. Däremot kommer man att spela mot samma server som PC-versionen, så att du kommer kunna spela mot dina PC-vänner. Och sen är det faktiskt så att köper du Mac-versionen eller PC-versionen för den delen, så kommer du få motsvarande den andra plattformens version gratis och tvärtom. Så nu håller vi bara tummarna att serverproblemen är lösta, för sen behöver jag ta en kort paus från Slashat några veckor och spela bort lite ungdom i SimCity. Fascinerande egentligen. Jag spelade mycket SimCity när jag var, eller spelade mycket, det var en av de få spelen som fanns på diskett liksom, som man kunde få låna av kompisar. Och jag tyckte nog det var roligt, men jag vet inte, det här har inte alls dragit överhuvudtaget. Och det är inte de surmulna recensionerna, både för teknikfadäsar och kanske lite att spelet är ganska begränsat, tycker många. Det är inte, man bygger inte de här storslagna världarna eller städerna, utan att det blir ganska små städer, förstod jag det som. Men det här har inte alls riktigt dragit. Jag vet inte varför. Jag vet inte, Jesper. Äh. Men du är sugen. Jag är sugen. Och Magnus tror jag också är sugen. Han har ju redan köpt PC-versionen, tror jag. Ja, Magnus, men Jonasson här i chatten. Jo, men han är en... Ja, men då har han ju Mac-versionen. Så då får jag tycka om honom ändå. Alltså, det funkade så att det vore ju snyggt om, som Magnus då, vi lånar han som exempel, har ju gamat på PC:n. Undrar om han bara kan seamlessly hoppa över till Mac-versionen sen och bara logga in med samma konto och vips, där är din stad. Det vore coolt. Jag förutsätter det. Ja, egentligen inte. Ja, det kan han, säger Emil B. från Sweetlockers. Och Emil kan sånt här. Så att då blir det så. Vad bra, vad skönt. Coolt, nice, snyggt, fräscht. Vi bara förutsätter att Emil, han kan sånt här. Han kan sånt här. Jag tycker att vi avrundar med att Emil kan sånt här, den här veckans ämnen. Ni trodde jag skulle avsluta showen. Nej, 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 nu kommer det roliga. Nu ska vi prata pollar annat enligt det nya formatet. Och det var nästan exakt en timme ämne, Jesper. Mm, not bad, not bad. I like it. Förra veckans poll löd som följer. Accepterar du att skicka läskvitton på e-post? Det här fick vi förklara lite innan pollen här förra veckan. För att det är inte helt självklart vad ett läskvitto är. Men det är helt enkelt så att vissa klienter, e-mail-klienter då, stödjer att du kan skicka en så kallade läskvitton. Jeppe likställde det vid sms-rapporter. Men att användaren kan interagera då, att öppnar jag ett mail i Outlook så kan det stå att användaren som skickade mailet vill att du verifierar eller skickar ett kvitto på att du har läst mailet. Har du läst mailet? Ja och nej. Och så trycker man ja, eller så trycker man ja och nej. Det är de alternativen som finns. Eller kanske till och med avbryt tror jag finns också, eller svara inte. Och det är egentligen bara Outlook som har det funktionen eller det systemet. De här traditionella eller större webbsystemen, Gmail, Hotmail, de här har ju inte stöd för det som jag vet i alla fall. Men frågeställningen var då, accepterar du att skicka läskvitton på e-post? Absolut inte, svarar Whooping 68% av er, med att motsvarande 32% svarar absolut. Ändå fler än jag trodde, Jesper, som faktiskt ens accepterar läskvitton. Jag håller med. Jag tror det skulle vara lägre. Folk kanske bara klickat hej vilt för... Nej, jag vet inte. Å andra sidan så kan man... Det beror på om man lägger i värde i meningen accepterar du att skicka läskvitton. Det betyder att ja, jag gjorde det en gång 97 och då accepterar jag det. Mm. Jag har inte sett det sedan efter 2000-talet. Jag har ju något sorts samvetsproblem här, för att skulle jag skicka ett läskvitto på att jag har läst ditt mail och sen svarar jag inte på mailet direkt efter det, så skulle exakt det upplevas nonchalant av mig. Men jag svarar inte på mail på det viset, så att det behöver inte betyda någonting. Men jag är en sån som alltid bryr mig om vad mottagaren, vad alla andra tänker hela tiden. Och då skulle jag tycka att oj, nej, usch. Det räcker egentligen med att jag har en chattklient, IM-klient, där man kan se om den andra skriver. Har jag väl börjat på någonting? Ångra mig, så måste jag ändå skriva någonting, för jag vet att han har sett att jag börjat någonting. Känner igen det. Fåning, alltså, men...
det är lite intressant också egentligen, hela förfarandet och principen med e-post. Det är någonting som konstant diskuteras med mitt företag och säkert i andra företag. När ska du svara på ett mejl? När behöver du inte svara? Jag har kollegor som har något manligt att hon i detta fallet måste svara OK på alla mejl. Och jag säger till henne att du behöver inte svara, men vi tycker något, men då vet ju inte du att jag har sett mejlet. Och då känner jag att okej, okay, där kan det finnas en mening med ett läskvitto. Fast då kommer jag likförbannat få ett mejl som säger att nu har den här personen läst ditt mejl. Okej, okay, det gav mig inget någonstans. Ursäkta mig. Och sen också det här principen, hur ska man hantera fler personers mejl? Ska man välja reply to all och svara att man har läst eller förstå? Ja, det är ju e-mail eller en etikett, e-mail-etikett egentligen, hur man ska hantera det. Och det är också, vi hade en idé att vi skulle lägga en kostnad på svara att man får betala en peng i en liten låda om man svarar till alla. Och då gjorde ingen det. Men vi glömde av det. Hur gör ni på det här företaget, Jesper? Har du sådana som OKar allt? Eller hur hanterar du mig liksom? Hur funkar det? Ja, vi är tillbaka till det där Inbox Zero. Jag har gått så långt nu att jag mejlar mig själv när det är något. När jag får någonting på mitt bord som jag måste göra som inte kommer i mejlform. Och jag vet att jag kan liksom inte be den människan gå och mejla det. Då mejlar jag det till mig själv och säger inboxen en. Så fort jag har gjort det så kör jag arkivera på den. Och så fort jag har svarat på mejlet, även om jag inte har löst problemet, har jag svarat på mejlet så arkiverar jag det med en gång också. För då ligger bollen hos den andra. Men jag menar specifikt just med detta. Att, läskvitto, det är ingen som ber om läskvitton. Okej. Okay. För ni är en ganska stor organisation, ni kör ju Outlook hela vägen. Så jag tänkte att ni kanske körde detta på riktigt. Jag har sett knappen för att be om läskvitton när jag skickar. Men aldrig klickat på den, ingen har bett mig bekräfta läskvitton. Okay. Kanske ska börja med nu. Skicka till alla i företaget. Directory all. Så bara, jag går på toa. Group user all till 1700 personer så kräver ett läskvitto. Ja, och så ska du skriva någonting att snart är det fredag och en smiley. Det var en nyanställd på företaget. Jag ska inte dra några detaljer här, men lite roligt. 1700 tror jag vi är ungefär i koncernen. Hon började en onsdag och så skulle stora ledningen för huvudbolaget komma till det här kontoret på fredagen. Och på torsdagen så skickar hon ut ett mejl till alla på kontoret. Kan ni städa era platser och wear your business uniform så? Och dra till group user-varianten till vd, alla i hela bolaget. Så. Andra dagen på jobbet. Det är en bra start. Det är lite roligt är det. Inte klockrent. Och det är ju samma den här gamla klassiska. Och det är faktiskt ingen skrön utan det är den här också faktiskt en tjej i detta fallet. Som skrev att jag hade sex på jobbet idag och en smiley. Och råkade skicka det till hela företaget. Problemet var, som hon förklarade i alla fall, att en gammal story, det finns många, det finns spaltmeter att läsa. Mm-hmm. Och det var ju att hon menade ju till sin kompis att hon hade haft sex kunder. Mm. Alltså, att de hade något sale game. Eller jag fick sex på jobbet idag. Något sånt där. Mm. Precis, och det var liksom att hon fick nummer sex i lottdragningen eller någonting. Att, sex kunder. Det var en sån ringtelefon. Ja, så hon kanske det var. Fått in en bank, sex nya kunder eller någonting. Just det, och det skulle med sin kompis att hon var väldigt glad över det, så hette kanske kompisen Anna eller någonting, så tryckte hon A-enter. Det var ju alla då som fick mejlet istället. Och det här tog ju säkerligen på den gamla goda tiden 8 varv runt nätet. Detta var alltså före Facebooks tid kan man väl nämna. Så det här mejlet vidarebefordrades till hundratusentals människor, i alla fall tusentals människor i Sverige. Och blev en liten nyhet. Det kan ni googla om. Det får ni vara kreativa för att hitta det någonstans. Det finns där omkring i alla fall. Och det får vi kanske... Det är så skönt med den nya principen. Vi har inte bråttom nu, Jesper. De som inte är intresserade har stängt av. Fint. Men det är skönt. Inom vissa gränser. Mm. Ska du ta veckans poll i alla fall så vi får någon form av avslut på veckans show? Det kan vi göra, absolut. Och veckans poll är ju ganska enkel och kopplad till det som Tommy diskuterade här lite tidigare. Har du någonsin handlat med Bitcoin? Klassiska alternativ, absolut och absolut inte. Konstigare än så behöver det inte bli. Vi har redan förklarat vad ämnet handlar om. Också en fördel av att ta pollen efter ämnena. Så slipper man, ja det är en konstig fråga, ni får vänta till sen så förstår ni vad vi pratar om. Så. Mm. Det finns dock ett litet förtydligande där. Och då menar vi inte handlat i den här fysiska aktiviteten. Att du har handlat med bitcoin eller köpt någonting för bitcoin. Att handla med en aktie, att du byter in aktier mot pengar och sånt där. Alltså du har... Ja, ordet handla liksom, fast inte i ICA-kontextet egentligen.
Rör jag till det nu? Eller förstår alla, Jesper, tror du? Ja, jag hoppas det i alla fall. Ja, eventuellt kanske. Vi får se. Och alternativen skriper eventuellt så eller eventuellt inte så är absolut och absolut inte precis som vanligt. Har vi någonting annat att säga? Snedstreck social, alltså domännamnet slashat.se, snedstreck social finns det mesta. Att man vill hitta oss på andra sätt. Vi brukar säga av någon anledning att facebook.com/slashat är ett bra ställe att trycka like på. Vi vet inte riktigt varför vi vill att ni ska likea på Facebook, men någon, vi sa det förra veckan, det finns säkert någon poäng. Köpt eller sålt bitcoins, säger anonym lyssnare i chatten. Det är också en bra formulering på pollen. Men nu står det handlat med. Men köpt eller sålt bitcoins. Handla är väl att köpa och sälja? Ja, men det är ju det, precis. Men jag är rädd att folk skulle tro att det var liksom, att 7-Eleven-varianten, att man har handlat på ICA med dem. Liksom. Det är ju svårt att göra det, för det finns ju inte riktigt. Använt. Skit, ni fattar. Herregud vad ni är duktiga i chatten idag. Men alla fattar. Alla är på samma sida. Och socialsidan i alla fall. Där kan man gå till om man vill hitta oss på olika sätt. Och som jag sa, facebook.com/slashat. En like där betyder så mycket för oss, men betyder egentligen ingenting för dig. Eller oss, egentligen. Vi har ingen aning om vad ska vi det till. Finns det något annat, Jeppe? Donera kan du prata lite om. Hur ger de oss pengar? Antingen så sätter man överallt på en gång, eller så sätter man över det i delar så att inte skattmånsen upptäcker det. Alternativen finns båda tillgängliga på slashat.se/donera. Eller, oj, nu chansar jag, men donera.slashat.se tror jag till och med du satt upp en gång i tiden, va? Ja, men vi ska vara försiktiga med de domänerna, för vi har ju bytt DNS-hantering. Så att vi kör slashat.se/donera. Där kan man antingen ge oss en liten bit pengar en enda gång för att good job guys. Alternativt så hoppar ni på det här billiga tåget där man donerar en liten slant i månaden, så får man, ja, man är med hela vägen. En liten krona här, en liten krona där för per avsnitt, och så håller man showen levande och flytande. Och t-shirtarna nämnde du kanske? Nej. Nej, t-shirtarna. Vi har lite t-shirts. Är det slashat.se/shop då kanske? Ja man. Där kan man ju hjälpa till genom att köpa våran elite eller våran premium t-shirt, den svarta t-shirten då man. Inte bara blir man snyggt klädd, man får även en liten donation med. Eller ja, t-shirten är lite dyrare när den är svart, och då går en liten slant till oss. Den vita är en ren för dig t-shirt så att säga. Du köper den och så är du glad, men inga pengar till oss. Så att det finns en möjlighet att donera även där. Och som vi har sagt, de här t-shirtarna kommer inte finnas för evigt. Kanske försvinner, kanske får en ny look sådär. Det här är ju första batchen, så vill man verkligen vara med på det tidiga tåget, så kanske det är dags att hoppa på det där inom kort. Samlarvärdet är ju högt på den här t-shirten, kan jag meddela. Ja, verkligen. Och sen får tisa, det kanske finns andra produkter runt omkring slashat som skulle kunna vara aktuella att ha i shoppen, kan man säga. Kan man säga, utan att säga så mycket mer än så. Finns, om man är duktig och går tillbaka i mitt Twitterflöde och bilder från mitt Twitterflöde, så finns det en bild på en eventuell slashat produkt i framtiden. Så får en lite kvällsaktivitet också. Det blir roligt, Jesper, för dem allihopa. Mm. Scrolla, det är roligt. Ja, det är grejer. Det och lyssna på Slashat ska ni göra varje tisdag klockan 20.00. 19.30, för er som lyssnar på podcastversionen, så drar vi igång med försnack. Nu blir det eftersnack, för klockan är 9:15 och det är hög tid att avsluta. Förra veckan var jag så mys, så var det. Har du några välvalda ord du kan avrunda med? Ja, han nästan satte halsen här för vår lilla sändningsmackapär eller app. Den frös och det fryser jag. Men nu är jag glad att den är tillbaka så att jag kan stänga av den, och så ses vi väl om en vecka igen. Så får jag hoppas att den blir bättre eller något. Jag vet inte. Samma tid, samma tv i alla fall. Mm, mysigt. Ha det gott, Jeppe. Ha det gott, lyssnarna. Ha det gott med själv. What he said. What he said. Hej då! Ciao!